Ja, en strand inte räckte. Så för att göra en intressant löpning. Då var det rakt uppåt istället. Påstås ju vara jävligt bra för rumpan. Shit. Om inte annat. Fast man inte rör så jävla mycket fötterna. Så är det ju rätt tungt. Så 100%, 200% luftlukt. Finns det inte. Klicka dit. Det är på väg. Med det här i ryggen. Teamet en bit där nere. Så nu jävlar.